har ju spelat en del tennis i mina dagar och det har gått ganska bra. That's it. Tänk på att när ni... Det är det här som kommer med sen, eller? Ja, just det. Jag tänkte säga, nu får jag märka här nu liksom. Volley. Ja, det är mitt trademark. Blev jag osäker. Jag tänkte visa er en... Mina kollegor och jag, vi tränade väldigt mycket på ett... Och sedan snabba 40 fram. Vad tycks om den här? Och uppkastet är någonting som man kan jobba med. Nej, hur kan man ha sån otur? Ja, antingen är det första försöket eller inte något.